4163, LR5206, LR5207. Lasten har en cylinderformad pool i sitt trädgård. Jag har klistrat in här, cylinder. Diametern är 6,5, så det betyder att radien är 6,5 dividerat med 2, 3,25 meter. Och vattendjupet är 1,2 meter. Okej? Så om vi ska räkna volym nu då, volym är lika med stort B multiplicerat med H. Stort B är orient till basen, alltså radien upphöjt till 2 multiplicerat med P multiplicerat med H. Så har vi 3,25 i kvadrat multiplicerat med P multiplicerat med 1,2. Så har vi 3,25 upphöjt till 2 multiplicerat med 1,2. 3,25 upphöjt till 2 multiplicerat med 1,2. Så fick vi 12,675 p kubikmeter. Eller ungefär 12,675 p. Det blir 39,82 kubikmeter, eller ungefär 40 kubikmeter. Hur mycket kostar det att fylla poolen om priset på vattnet är 16,50 kronor per kubikmeter? Så har vi 40 kubikmeter multiplicerat med 16,50 kronor per kubikmeter. Den försvinner, så har vi bara kronor nu då. Så 40 multiplicerat med 16,5, så får vi 660. Cirka 660 kronor. Om ni använder 40, använder ni 39,82 kubikmeter. Multiplicerat med 16,50 kronor per kubikmeter. Så 39,82 multiplicerat med 16,50. Så får ni 657 kronor. Okej. Jag tror det är lite mer aktuellt den här då. Man ser så. Men det är okej också den här. Därför vi har bestämt att vi det ska vara cirka 40 då. Men vill man bara ungefär överslagsräkning typ sådär, så det ska vara 660 kronor.